bra kille. Det var samhället som betraktar mig som kriminell. Bra kille, bra kille. Fast jag suttar och bara tuggar ute varje kväll. Och jag finns i deras register. Rapporten, protokoll och på spaningslister. Kopsat, dansat och jagat mycket. Fått det system för jag vet vad de tycker. Bara för jag lever i ett självvalt utanförskap och hatar staten och val som de står för idag. Och verkar leva som slav under normer och krav. Bryter lag efter lag och ändå kvar min moral. Oh, oh. Kommer aldrig att förstå sig på en sån som